Hej! Nu ska ni känna er riktigt välkomna till ett mycket speciellt program i Robot Wars. Hittills har vi faktiskt bara sett engelska robotar slåss om seger, men idag så är det dags för att se om ni var uppmärksamma på historielektionerna. För ikväll så står det stora slaget mellan Amerika och England. The War of Independence. Så vi får se om den 200 gamla historien upprepar sig. Vi har 8 stycken robotar, 4 från England, 4 från USA. Och vad kan man nu säga om de amerikanska robotarna, Micke? Vad man kan säga om dem? Jag tycker att de påminner om små silverfärgade, små tändsticksaskar. Lite större kanske och fantasilösa. Men de har fortfarande lika crazy namn som engelsmännen. Vad sägs nu om Getobot, Rammstein, Frenzy och Mandulator? Det ska bli otroligt spännande att se vilka imperialister som blir världshärskare nu när frigörelsekriget tar sin början. Och följande robotar ska alltså försvara USAs färger. Välkommen säger vi till Getobot, Rammstein, Mangulator och Frenzy. Dessa ska alltså ta sig an de brittiska utmanarna i form av Detonator, Ming 2, Panic Attack och Mortis. Well, they may be united in the pitch, but it's time to get devastatingly divided in the arena. Let the war of independence begin! Tack säger vi till vår engelska kollega Craig Charles. From Nottingham and Cambridge, Mortis. Mortis har varit med förr i Robot Wars med sin yxa och lyftarmen som klarar 100 kilo, byggd av rymdtekniskt material, och man har 0 i vändradie. Vi har redan sett den under den här säsongen i Robot Wars. Vi har sett kraften i yxan som sitter in till lyftarmen som hjälper roboten på rätt köl om det skulle behövas. Hi, my name's Rob Knight. This is Arthur Chilcott, and our third team member Paul Ford is away flying. This is our robot Mortis, here for the War of Independence, hoping to kick some American butt. Pretty much the same as it was in the last war. The major new difference is that the armor's been coated in silicon carbide. It's an abrasive, it's almost as hard as diamond, so it's a diamond-coated robot. Got the same weapon, big pointy thing, and we also have a lifter. From Michigan, representing the USA, Getobot. Getobot är lättast och yngst i det amerikanska laget och är en kilformad ting som ska flippa motståndarna. Nyligen var man med i en annan robotdesign-tävling och blev 43 av 261 startande. Hi, I'm Joe, and these are my teammates, John and Al. This is our robot, the Getobot. We're straight from Michigan, and it's got tank treads that'll hopefully allow us to really push some of the other robots around and push them underneath our wedge shape here that'll topple them over. Roboteers, stand by. Getobot, ofta med i robottävlingar på high school-nivå. Det är Joe vid kontrollen. Och så har vi Mortis. Rob Knight är det som kör. 3, 2, 1. Activate. Matchen är igång och de båda robotarna styr mot varandra. Det är Mortis som kör upp på Getobot ovanpå Hannar med sina larvfötter och börjar dessutom aktivera sin yxa. Han träffar inte riktigt här i början. Frågan är om Getobot kan stå emot. Det verkar göra. Det ska bli mycket intressant att se den här Getobot. Den väger bara 50 kilo. Vad har han för vapen? Vad har han för något? Har han någonting att stå emot med? Getobot försöker komma in under Mortis, men lyckas ingen vidare med detta. Han har fått några rejäla smällar här i inledningen ifrån Mortis effektiva yxa. Men den är inte så vass. Hade den varit vass hade den gått igenom direkt, tror jag. Mortis försöker hitta ett nytt läge att ge sig på Getobot som han där knappar över flamgropen och det ser nästan ut som Getobot brinner. Ja, kör det gamla vanliga flamtricket där. Det är bra Mortis. Getobot fortfarande kvar över flamgropen. Mortis tvingar den att stå där och nu är det jobbigt och där gick det hål i skalet. Nu kan vi börja snacka yxa. Där går det igenom. Det är lite mer kraft där, plus att den är ju vassare. Och nu är husrobotarna ute också. Dead Metal. Vi ser att Refbot är där och släcker elden. Mortis har inte gett upp ännu. Dead Metal är där också och försöker få ett tag. Och där kom Chants yxa, slog igenom hål i karossen med. Det är poesi att se när den kommer in och bara sitter för... Ingen tvekan om vart segern ska gå i det här hitet i alla fall. Det är Mortis
som totalt manglar Getobot. Ja, här ser vi tydligen att alla vill ju på att förstöra denna Getobot. Oj, oj, oj. Jaha, nu är han på Sir Killalot också. Nej men herregud, Mortis! Mortis har fått mycket självförtroende. Han ger sig på den största av dem alla, nämligen Sir Killalot bland husrobotarna. Och Getobot fortsätter att borra över flamgropen. Det är inte mycket kvar och den brinner ordentligt nu. Men titta upp i hörnet! Han klappar på Sir Killalot och får... Ja, oj, oj! Getobot borta ifrån denna första match. Absolutely ferocious! The winner is Mortis! Come out, lads, come out! Well, Getobot. A little stinky out here. It's burning in the ghetto tonight, isn't it? It is. You flew a long way. Michigan's a long way. And you just came here to be toast. Yeah, it was fun. Were you surprised by the ferocity of that attack? Very fast hammer. It's an awesome robot, that, isn't Yeah. it? Oh, yeah, a lot of power. Are the British robots all you thought they were going to be? A little more. And more. Ladies and gentlemen, give it up for Getobot! Come on! It's working now perfectly. It is working, because, I mean, you've been a great underachiever in some of the wars that you've been involved in. We are the best at underachieving. You can't beat us for underachieving. That was taking out some of your frustration there, wasn't it? Yeah, it's because I'm controlling the driver now, you see. Are you driving now? No, I tell him what to do, and he does what I tell him. That was a good fight. I enjoyed it a lot. Thank you. Yeah, well, I mean, it wasn't really a fight. It was just you bullying some poor American boys. Just friendly fire. Do you think you can go all the way this time? Do you think I mean, these grudge matches are brilliant, aren't they? No comment, anything on that comment subject at all. Ladies and gentlemen, give it up for Mortis! Have you got much to do for the next battle? No, not much at all. Right. Usual things, just call the electronics, new batteries, and away we go. Good, confident. Do it for us, boys. Ingen lycka alls för Getobot som är borta, men Mortis är vidare närmast Panic Attack mot Rammstein från USA. From Miami, Rammstein. Knappt 100 kilo tung i ett erfaret lag. En av medlemmarna är Corey Klein som är raketforskare. Laget har nyligen försökt minska vikten på roboten. Hi, my name is Alex Espinosa, team captain of Team Rammstein. To my left, I have Eddie Ampuero, then Corey Klein, and Nola Garcia. Our fifth team member, Julio Roqueta, is not here in person, but is on our robot. Rammstein consists of 207 pounds of pure power. It has 4 motors with 4 transmissions and 4-speed controllers to drive one very sharp, very hard steel spike through any opponent. From Cumbran, Panic Attack. Skottsäkert glasfiber gör att laget inte drabbas av panik. Elektriska lyftgafflar betyder mycket attacker. Semifinalister förra säsongen. Panic Attack som faktiskt vann hela den andra säsongen. I finalen slog man Cassius. Hello, we're Team Panic Attack. My name's Kim Davis, this is my son Michael, and this is our new team member Christian. And this is a robot Panic Attack, and we're going to take back the title of the War of Independence from the Americans. Roboteers, stand by. Rammstein med Alex Espinosa vid spakarna, ingenjörsstudent vid Floridas internationella universitet. Panic Attack, Kim Davis vid spakarna tillsammans med sin son Michael. 3, 2, 1, activate. Matchen är igång och de båda robotarna som faktiskt är rätt lik varandra ger sig på direkt. Och skillnaden är väl då att Panic attackar de här 2 lyftgafflarna längst fram. Alltså de är enormt effektiva, så har jag lärt mig. Rammsteins vapen då, en vass spik längst fram. Vi ska se om den kan få någon möjlighet att penetrera skalet på Panic Attack. De är rätt tuffa mot varandra i alla fall, och Refbot har fullt på att hålla sig undan. Ja, för han är aggressiv. Här ser vi 2 aggressiva robotar just nu. Bra. Panic Attack mot Rammstein. Panic Attack fortsätter att vara den som arbetar mest i alla fall. Här får han möjlighet att komma in under Rammstein. Kanske kan den tippa den också. Han har gafflarna rätt upp till Panic Attack, och där kommer väl... Ja visst, kommer den på andra hållet. Men Rammstein har trots detta inga problem att köra vidare. Bra effektivitet, mycket bra. Det som skiljer för Rammstein nu när den är på andra hållet är att spiken inte blir lika effektiv.
Men jag ser att han går ju mycket sämre nu. Någonting måste ha hänt just vid flippen när han slog runt. Kan något ha hänt? Corey Klein som kör Rammstein är alltså raketforskare. Men det verkar inte hjälpa i den här matchen i alla fall. Den står här med de flesta av hjulen i luften när Panic Attacks gafflar står rätt upp. Han kanske håller på att forska med raketost, vem vet? Vem vet jag. Folket vill ha ner en av robotarna i gropen. Och det är väl inget tvivel om att det är Rammstein som är närmast att hamna i den. Han sitter fortfarande fast i alla fall på gafflarna som Panic Attack har framme. Och här hamnar den på rätt köl igen då. Det kan ju kanske vara en fördel i och för sig. Men den har inte mycket kraft kvar. Oj, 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 oj! Titta här då, Panic Attack lyfter upp Rammstein. Och lägger han på sina gafflar. Och nu ska väl ner i gropen. Hoppas, hoppas, hoppas. Gropen som alltså visar sig nu, det hör vi ljudet i bakgrunden. Och den är på väg och det blir väl Panic Attack som ser till att Rammstein inte kommer att tävla något mer. An ex-UK Robot Wars champion is the victor there. Come on out, lads, come on out. Well, you flew all the way from Miami for that. Well, next time we'll bring bigger batteries, and it's going to be a different story. What was the problem there for you? You didn't seem to really get going much. Well, in the beginning we were doing all right, but then the batteries started getting lower and lower until we can barely crawl, so at that point they kind of had their way with us. But that Panic Attack is a very underestimated robot. It won the UK Robot Wars Championship in the Second Wars, you know? Yeah. Well, you were doing the driving, weren't you? Yes. What were you doing? I'm the chief engineer, and like you said, next time we'll have larger batteries. So it's only the batteries that let you down? We typically run 3-minute matches in America. You guys run 5, so we are a little bit unprepared for that. Let's hear it for the Rammstein team! You did it again. As I said to the Rammstein team, you're always underestimating you guys, but you always come up with the goods. Yes, we do. That was a bit of a cat and mouse. We just couldn't get the forks under in the right position. We turned him over once, but then he did start slowing down, so we thought, and it was just a matter of getting him balanced on them and getting him up. But when you did the piggyback, I mean, that was so cool. Yeah, I'd have to ask him how heavy it is, because we're on about 84, I think they're around about 95, so... But they're blaming their batteries, saying they would have had you. They would have had you, they say. They always make excuses. Yeah, they would have had you, they say. It wasn't for the batteries. Maybe, maybe not. I doubt it. And what about you, young man? You're back. Yeah. Did you enjoy that? Yeah. Think you can go all the way? Probably. It's good luck. Hope you go on fair there. Ladies and gentlemen, let's hear for Panic Attack! I de gula färgerna såg Panic Attack ut som en New York-taxi som tar sig igenom trafiken mot Rammstein. Närmast Ming 2 för Storbritannien mot Manipulator för USA. Denna dödliga Ming är snabb som blixten med en toppfart på 24 km/h. Och 2 spikar, en på varje sida tillsammans med en flipper, är deras vapen. Howdy doody. This is Alexander, this is Oliver, I'm Andrew, and this is Ming 2. This is our flipper, and in the back we've got a sting in the tail, we've got a spike at the rear, and we're here today to fight the Americans. Which is rather good, really, because I deal with the Americans on a daily basis, and it'll be really nice to kick their butt. And representing the United States of America, Manipulator. En annan kilformad robot att flippa motståndarna med. Delvis byggd i Los Angeles och delvis i London. Har de spionerat på engelsmännen och kommer det att fungera? I'm Dan Danknick, this is Adam Clark, Bob Pitzer. We're here with our robot, the Mangulator, here to inflict maximum damage at Robot Wars UK. Our weapon on the end is a thumperizer, a 5-pound sledge that swings back and forth. And we're here for maximum mangulation to defend the title of the United States. Roboteers, stand by. Ming 2 med lagkaptenen Andrew Cottrell som uppenbart inte gillar att ha med USA att göra. Undrar vad hans företag tycker om detta. Och sen har vi Mangulator med Dan vid spakarna där till höger. 3, 2, 1. Matchen är igång. Ming 2 direkt till attack mot Mangulator. Mangulator som har en något annorlunda design än Ming 2. Det kan man väl säga, men har man bara haft 2 dagar på sig så har man det. Det ser ut som mina gamla däck från min Cortina jag hade. Ja, den är ganska effektiv där den snurrar i alla fall och ger på Ming 2 en rejäl smäll. Men det är Ming 2 som har övertaget i den här matchen så här långt.
Att snurra på det där sättet, det hjälper inte så långt. Ja, där hamnar den över flamgropen också. Han ska nog vara försiktig med de där däcken. Ja, exakt. För de kan ta eld. Men om man får in en smäll, då blir det bra tryck. Men när gör han det? Här är Romino Sergeant Bash också då, som blir aktiverad och direkt försöker ändå ge sig på Mangulator. Här är då Ming 2 under Mangulator. Det roliga med han Ming 2 där, att pappan han har faktiskt byggt helikoptrar, och båtar och jeepar. Han har dessutom uppenbart då klarat av att bygga en alldeles fantastisk robot som här då jagar det amerikanska. Oj, oj! Där gick däcket! Nu är han borta! Det ska jag ta med mig hem. Vi ser att han... Men de har inte satt fast däcken, grabbarna. Oj, jag skäms. Ja, det var ingen vidare attack där från Ming 2. Ändå lossnade hjulet på Mangulator som här blir manglad själv av Matilda, Chant och de andra husrobotarna. Nu vill alla vara där och förstöra den här. För de... Den lär hamna i gropen alldeles snart. Matilda ser till att däcken inte går att använda dem i alla fall. Och roboten ser ut att falla i bitar när Chant också använder sin diamantsgoda yxa. Och här visar sig nu gropen. Vem ska förpassa Mangulator ner i gropen? Vem av husrobotarna det ska bli? Det får vi alldeles strax se. Publiken är med på noten i alla fall. Här kommer de. Det blir Matilda och Chant tillsammans. Och Matilda löser det. Mangulator is definitely not rolling along. Mangulator, you're out of here. Well, you got mangled in about 30 seconds, but it only took you 2 days to build. Yeah, we built this in 2 days over the internet, collaborated, and this is what we ended up with. Yeah, we've never had a robot built in 2 days, so well done. But we do need to know what happened. Where was your weakness? Well, we had a failure right here on the wheel shaft where the snap ring holds on. So it was a place where a crack could start, and in a high shock, the crack continued, the wheel came off. We won't make that mistake again, though. Now, you've been in contact with some of the guys from the other side of the Atlantic, have you not? Yes. What's your connection? Oh, for a couple of years now, I've been building interface ports to interface radio controls to the motors and the control systems for improved safety and improved functionality. So about 50 or 60 of the Roboteers here use my They use connections. your designs. Yeah. Hey. So it was good to come and meet everybody for a change. So you've enjoyed it, at least? Oh, absolutely. Good, and you'll be back next hope time so. with a bit more preparation, please. In a few months with a better robot. Yeah, because failing to prepare is preparing to fail. Well, hey, you were merciless, were you not? Did it feel good being that mean? Yeah. Well done. You fought for our nation, boys, and you fought very, very well. I hear you're up against the Americans quite a lot in your daily life, though. Yeah, our office is in San Francisco, so we fight with them on a daily basis. So it's nice to win for once. Mangulator bort, Ming 2 vidare och närmast har vi Detonator som ska ta sig an Frenzy för USA. From the United States of America, Frenzy. Inget LA Confidential över det här laget från västkusten. Känner varandra väl efter 6 år tillsammans. Se upp för den kraftiga yxan. Hi, we're here for the American War of Independence. This is Frenzy the robot. We are Team -0. My name is Patrick Campbell. This is my wife Joanna. We're here from California. And this robot is mean, it's big, it's gonna kick some butt. We got a big axe with a robot tenderizer at the end, meant to destroy and kill all robots. From the United Kingdom, Detonator. Robot Wars-veteranerna med en tidigare säsong bakom sig. 2 spikar och en bräcka gör Detonator explosiv. Drivs av 2 rullstolsmotorer. Utslagna senast de var med kom aldrig riktigt igång. Fastnade på en Arena Pig. Mycket irriterande. Hello, we're back for the War of Independence, and this time we've brought Detonator. We have a new team member, Tegan, who's going to attempt to drive the machine, hopefully. And we brought Claire back from the Napalm team. We've lost Vicky, who's gone on holiday. And what we're going to try and do is ram these American upstarts with this large red ramming device and hopefully get through this War of Independence. Roboteers, stand by. Frenzy för USA med Patrick Campbell vid spakarna tillsammans med sin fru. Och sen har vi Detonator från Dartford, David Crosby som kör. 3, 2, 1, activate. Matchen är igång.
Frenzy backandes mot Detonator, har en rejäl hammare där och börjar direkt att slå på Detonator. Fruktansvärt! Jag har aldrig sett något liknande. Det ser ut som en dopad tårta med en enorm yxa. Ja, det är Frenzy som har övertaget så här långt i alla fall. Det är mycket stryk som Detonator får direkt. David Crosby försöker styra undan, lyckas tyvärr inget vidare med det just nu. Och kanske kan USA nu få en robot med sig. Men titta, nu har han fastnat i golvet där. Jaha, så kommer Matilda och hjälper till. Det är bra. Kamratskap. Snacka om kraft i den där hammaren då, som inte bara kan slå på motståndarroboten som vi ser här, utan även fastna i golvet. Ja. Men nu tycker jag han ser ut som en oljeeldad djungeltrumman där. Med lite ärtröret där. Vad gör det där ärtröret egentligen? Ja, det är en bra fråga. Frenzy fortsätter i alla fall att åsamka Detonator rejält med skada. Det är inget tvekan om vem som är ledande på poäng så här långt i matchen i alla fall. Och frågan är om Detonator överhuvudtaget kan köra. Nej, jag tror inte det. Och då lär väl husroboten om inte allt för lång framtid komma ut. Och göra processen kort med Detonator. Det är inte mycket kvar av det här skalet nu. Han får så mycket stryk. Och det är klart, kan han inte åka därifrån så blir det ju så. Nej, de försöker väl platta till den som ska se ut som en pizza, va? Ta ut han, deliver ut hela. Frenzy som förpassar Detonator över flamgropen. Och nu brinner också den här roboten och det hela är över. Frenzy kommer att gå vidare som första amerikanska robot. Kan man råka ut för värre saker än det här? Jag tror inte det. Förmodligen inte. Du lossnar också delar på karossen och in i så ser vi att lågorna slår upp. Ja, den där kommer inte att gå att använda i något mer Robot Wars i alla fall. Den saken är helt klar. Han fortsätter att bara formligen krossa Detonator. Men tror du inte att han har en liten chans att vinna? Nej, det gör jag faktiskt inte. Här kommer Chant och Dead Metal. De ska väl nu flytta den bort till gropen för att äntligen, för David Crosbys del i alla fall, avsluta den här förnedringen som det har varit tal om hela den här matchen. Detonator upp på arenaflippen nu. Här lär den väl flyga all världens väg. Jajamän! Bra flipp, bra längd, härligt. Ja. Nu kommer Sergeant Bash också med sin kraftiga gripklo nu och tar med sig Detonator bort mot gropen. Blir det Sergeant Bash som petar ner den eller Matilda? Jag tror att det blir Sergeant Bash. What an absolutely brilliant fight. Detonator, no doubt seeing stars and stripes. Frenzy from the USA, they go through. The Dartford team. What happened? What can you say about that? It got smashed. It really did, didn't it? Yeah, never had one drink at all, but it's totally smashed. I hear this is an old robot, though, because we've seen you with Shadow of Napalm, and this is Detonator. This is your first This robot, is the wasn't very it? first robot, yes. I think it was a wise decision putting that one up against the Americans. It was indeed. It's been lying idle for 4 years, then it came back and got trashed. It did. Can we hold that up and just show the camera there exactly how trashed that got? That was round, now it's flat. Claire, was that your fault, young lady? No. Tegan was driving. You were driving? No, were you it's really? Daddy driving. Oh, that's your daddy, is it? Blame me. Yes. What does it look like? Pizza to me. Pizza! Detonator försvinner bort mot Frenzy som istället får möta Ming 2. I övrigt Mortis mot Panic Attack. Ännu så länge är det slakt på amerikaner som gäller. Tycker du att det är ett väntat resultat, Micke? Ja, men jag tycker det är löjligt. Alltså, bygger man en robot bara på 2 dygn, vad förväntar man sig? Det är väl inte så konstigt att husrobotarna vanliga dag kommer bara slakta dem. Bara så här. Löjligt. Men Killerot, han fick en hel del stryk. Det var kul att se. Ja, oerhört kul. Nu vill vi ha er tillbaka efter reklamen och då ska vi se vem som vinner. Stanna kvar. Tillbaka till War of Independence. Det här är ju ett specialprogram där amerikanerna och engelsmännen nu försöker reda ut sina gamla konflikter. Hur går det, mycket? Ja, man kan ju säga så här. Engelsmännen, de sopar ju banan med amerikanerna. Men det ser inte helt hopplöst ut för USA. Tur är väl det. Nu ger vi oss in i matchen igen och ser hur det hela går. Mortis mot Panic Attack, Ming 2 mot Frenzy. Bye bye, Miss American Pie. Drove my robots to kill a lot, and yes, the end was nigh. But far be it from me to be biased. We've got 4 teams left, and may the best robots win a place in our finals. Let the semi-finals begin!
Roboteers, stand by. En riktig hatmatch. Panic Attack med lyftarna, Kim Davis vid kontrollen. Och sen har vi Mortis, Rob Knight som förare bredvid Arthur Chilcott. 3, 2, 1. Activate. Matchen är igång och det är Panic Attack som börjar jaga Mortis direkt. Försöker få in sina gafflar in under Mortis för att tippa den på sidan, men lyckas inte i det första försöket i alla fall. Panic Attack fortsätter att jaga Mortis som nu kontrar bra och får fart på sin yxa, men blir lyft av Panic Attack och hamnar lite grann i luften. Där hamnar den under också. Kanske den hamnar upp och ner, men ännu så länge ser den ut att klara sig i alla fall. Han hamnar bort hos Dead Metal där som tar undan Panic Attack. Varför gör den det? Han vill nog hjälpa till. Han vill ha en fight. En riktig fight mellan dem här. Okej, tur för Mortis där som börjar slå med yxan mer och mer besinningslöst. Jag tänkte ta och berätta lite om han Arthur Chilcott, den här skäggapan i teamet runt Mortis. Han är faktiskt en gammal busschaufför. Och sen har han uppfunnit en penna för jätter. Det är sånt som kan vara nödvändigt här i Robot Wars. Nu sitter han fast nu med yxan Mortis inne i mekaniken för de här lyftarmarna som Panic Attack har. Där får han sen rejält tryck ut av Panic Attack som är den aggressiva utav de båda så här långt i alla fall. Definitivt. Panic Attack har visat enorm aggressivitet. Det ser ut som om lyftarmen inte fungerar som den ska på Mortis. Det hänger lite på halvkvart. Mortis som sitter fast uppe på Panic Attack kommer inte därifrån med sina larvfötter. Panic Attack försöker febrilt nu att skaka Mortis från kroppen. Nu tycker jag de är lite snuskiga. De är på varandra hela tiden där, va? Ja, där kommer klon in. Bit tag i kudden nu. Ja, det här är magnifikt att se Sir Kill-A-Lot. Han lyfter vad som helst. Denna bjässe bland husrobotarna släpper ner Mortis. En riktig smäll blir det. Denna gigant! Panic Attack fortsätter att attackera Mortis. Är den klart aggressiva? Det tycker jag definitivt att den är. Även om Mortis här då försöker frenetiskt med sin yxa. Och där lossnar också delar på Panic Attack. Oj, titta! Han lyfter upp! Lampan har lossnat. Den röda indikatorlampan. Oj. Jag vet, han är som en trummis där. Dunk! Det är nästan en rytm han slår. Men Panic Attack är inte alls dålig. Den kontrar bra där och nu börjar klockan rulla ner. Och det ser ut som om det här kommer att gå till domarna. Frågan är vem av robotarna som kommer att vinna. Det är gott om skador där på Panic Attack efter de hårda attackerna. Domarna kommer att få avgöra den här matchen och det blir inget lätt beslut för dem. Så de måste ta dem en liten stund. Här ser vi då en del highlights från matchen där Panic Attack i mitt tycke i alla fall har varit den absolut mest aggressiva utav de båda robotarna. Mortis har i och för sig försökt dem i sin yxa. Här har vi bevis på detta där den också lyfter Panic Attack en del. Samtidigt som den slår dem med yxan. Ja, det blir knepigt för domarna. Här är också Mortis när den får sig en riktig tur av Sir Kill-A-Lot. Well, we have a decision. It couldn't be any closer. There's only 1 point in it. But through to the final, fighting for Britain in the War of Independence, is Mortis! Listen to that hostile crowd. They're on your side. They wanted you to go through. Well, maybe we drove better and pushed them about, but their axe did more damage. Yeah, they did a bit more damage, and they were very aggressive, weren't they? That axe can hit quite fast, can't it? Yeah. Didn't really penetrate you, though, did it? No. Ladies and gentlemen, let's hear it for Panic Attack! Well, you did it. We did it. You did it. You're through to the final. Oh, something finally. I've always said you flat out to deceive. You're the great pretenders, but you're through to the final now. Yeah. Let's hear it for Mortis! Well, team, the crowd weren't very pleased with that decision, were they? No, they don't like Mortis that much, do they? Why? I don't know. It's always been since War One. The crowd never liked them. Oh, and you've always been a favourite because you won the Second Wars with a sponsored robot. That was sort of the first sponsored robot that we've seen, and you've always been a fantastic team, raising lots of money and everything else. And you're a competition winner yourself, aren't you? Yes. And you've joined up with the Panic Attack team. Have you enjoyed yourselves? Yes, it's really good. Excellent. Is there anything you wish you'd done differently in that battle? Possibly to be able to use the self-righter while we're on our wheels to put it should be able to lift another robot out of the arena, but I changed the design
before we came up. I should have kept it. Hörde ni buropen i bakgrunden? Jag måste erkänna att jag trodde att Panic Attack hade vunnit, men Mortis går vidare till final. Nu ska Micke träffa Sergeant Bash. Här har vi Sergeant Bash. Mycket fin liten sak. Här ska man akta sig för det här. Den sprutar eld. Och den här rackaren har sprutat eld på mig en gång förut, det vet jag mycket väl. Sen har han den här enorma gripklon här som kan klippa av både det ena och det andra. Min lille vän, i och med att jag är den enda som kan prata med husrobotarna här. Hur mycket väger du? Det är mycket en intressant fråga. Aha, han väger 120 kilo. Jag väger 6 kilo mer, så att där har du inget att säga till om. Vi kan gå runt här, ska vi se bakom här. Kom här bakom. Här bakom sitter batteri. Den är batteridriven. Här har de deras gas som går upp i ledningen och sprutar ut och sprutar på robotarna och sånt. Jag tycker den här är väldigt trevlig. Om Sergeant Bash får någonting att göra, det får vi alldeles strax reda på. Ming 2 mot Frenzy från USA. Roboteers, stand by. För Storbritannien, Ming 2 med Andrew Cottrell. Och för USA, alltså Frenzy med Patrick Campbell vid kontrollen. 3, 2, 1. Här är det Ming 2s flipper mot Frenzys fantastiska hammare och han börjar direkt att bearbeta Frenzy. Han ska nog passa sig lite grann så att han inte fastnar med hammarna som han gjorde tidigare. Ja, exakt. Men jag tror att han har träffat ganska bra. De där slagen måste ju förstöra. Jag ser härifrån att han har träffat upp i maskineriet där själva hjärtat där. Titta Andrew Cottrell här. Han bara skakar på huvudet och förstår att det här blir tufft. Jag tror han fick en dödande smäll tämligen omgående här ifrån Frenzy som bara åkte fram och började ge på. Ja, han visste vad han skulle... Det där, alltså, han visste vad klubban skulle träffa och för att förstöra den här. Den står ju helt still. Den är helt sammansvetsad med golv i princip. Vi kan ju upprepa det också att en robot får aldrig stå still mer än 30 sekunder och det har väl Ming 2 nu gjort. Och det här är en enkel seger för Frenzy som försvarar Amerikas färger på ett mycket, mycket bra sätt i det här heatet. Det är bara en tidsfråga nu när husrobotarna kommer in. Där kommer också Sergeant Bash. Vi ser också Dead Metal. Och nu börjar också Sir Kill-A-Lot och Matilda röra på sig. Det här blir ingen kul avslutning för Ming 2. Som, ja, direkt kan man väl säga fick en propp så han inte kunde röra sig. Nej, det var väl det. Det var ett dödande slag av rang. Här ser vi nu alla husrobotarna framme, så när som på Sir Kill-A-Lot som är inne då och försöker få Ming 2 bort mot gropen. Frågan är om de tänker använda arenaflippen först. Det ser onekligen ut så, som att de puttar upp den på arenaflippen här för att ge en riktig flygtur. Ming 2 kommer att få flyga en sista gång i den här tävlingen. Hörde du smällen? Det lät som en Ming-vas gick sönder. Ming may have been merciless, but now he's motionless. A frenzied attack. Frenzy go through! Problems there, eh? Yeah, I don't know what happened. It was a shame. It was a real short fight. It just stopped, and I was sitting duck, really, which is a bit of a shame, but... You were bludgeoned to death, I was basically, bludgeoned to weren't death. you? Well, I think I died before he bludgeoned me, but I was certainly dead afterwards if I didn't before. It was a bit of bullying, really, because you didn't even raise a punch against him, did you? He just filled you in. Yeah, completely failed, I'm afraid. Bit of a shame, but, you know... Never mind. Next year, maybe. They've got another British robot to fight in the final. We could still claim America. We could still claim America back for the Brits, couldn't we? We ought to, really. Ladies and gentlemen, let's hear it for Ming! Well, one hit, and we looks like we knocked him out. And completely battered him. We had a few more hits, so we just to make sure he was gone. Yeah. You look like you were enjoying it as well. It was more like bullying, really. I mean, he was like that with his hands over his head, and you were just filling him in like that. Well, you've seen Mortis, the robot you're about to fight, to see who wins the War of Independence. A few fears there? We'll see what happens. Well, good luck. Good luck. I know I'm trying to whip up some xenophobia here, but, you know, if you win, you win. USA. May the best robot win. All right, then. Let's hear it for Frenzy! You bullies. Us?
Yeah. Poor little kids, they're in tears here. Yeah, taking it out on two little boys. Yeah. Oh. So what happened? I mean, you cut out quite early on. Yeah, they had lucky hit. They hit the very spot, our Achilles heel. Unfortunately, their axe is so heavy that when it hit it, it knocked out the on-off switch on the servo. Which was just under there, Just wasn't under it? there, yeah. Bad design. Oh, don't say that. You've done Paid the incredibly price. well to get to the semis. I see you've been tenderized. Yeah, very much. And there, and there. Yeah. Lots of loving tenderization from our Uncle Sam friend. Rejält med stryk där för stackars Ming Tu mot Frenzy. Panic Attack borta också sen tidigare. Och här har vi då finalen. Mortis för Storbritannien mot Frenzy för USA. Well, during this oh-so-violent war, we've seen some heavy casualties on both sides. Some robots have their British end flipped up, while others are no longer the American beauties they once were. Nej, definitivt inte. Och först ut av de amerikanska skönheterna försvinna var ju Getobot. De blev ordentligt grillade av husrobotarna. Rammstein hade heller ingen chans mot Panic Attack. Och sen var det Ming Tu som såg till att Mangulator blev enhjuling. Men av amerikanerna var Frenzy starkast. Den gav sig här på Detonator. Och i den ena semifinalen såg Mortis till att Panic Attack inte fick fortsätta. Och i den andra så bankade Frenzy ut Ming Tu. But now, with 2 robots remaining, national pride is at stake as they decide who will win this war of independence. Hey, let the final begin! Stand by. Mortis, Rob Knight, Arthur Chilcott. Och för USA, Frenzy från Los Angeles, Patrick Campbell som förare. 3, 2, 1. Det här är verkligen hammarnas kamp nu. Mortis med sin yxa som åsamkar mycket skada. Men det är också Frenzy som har haft mycket nytta av sin hammare. Men inte den här gången. Här lyckas den ändå reta sig upp på rätt köl igen. Mortis har ju faktiskt en speciell anordning till det. Det har inte Frenzy. Men han lyckas ändå att vända ibland med sin enormt långa yxa. Det är häftigt. Det är Kolla kul. Mortis här. Han får in sin yxa på ett, tror jag, ganska farligt ställe för Frenzy. Frenzy igen på rätt köl. Ja, den där hammaren han har, den kan han ha nytta av på många sätt. Sergeant Bash. Kolla lite på avstånd där när han ska gå in och göra någonting. För de har ju varit inne i kontrollområdet nu. Och Frenzy ligger illa till nu när Bash lägger sin jätteklo om kroppen på Frenzy och klämmer väl alldeles strax åt. Kolla här nu. Frenzy ger sig på Bash. Han gled ut. Det är bra så. Han vill ha mer fight. Fight. Den är alldeles frenetisk, Frenzy. Visst, där hamnar han då upp och ner igen och lyckas återigen komma på rätt köl. Mortis fortsätter att jaga, att hacka, att försöka få bort Frenzy så tidigt som möjligt i det här hitet. Han har lyckats väldigt bra med det hittills i alla fall i sin attackstrategi. Frenzy har nästan lite för lång hammare, känns det som. Ja, det kanske du tycker. Men jag tycker ändå att det är bra att amerikanerna fick vara med en robot. De här grabbarna har ju ändå hållit på sedan 94. Jaha, nu är det världens tvekan. Klappa på! Kom igen, Mortis! Öka! Ja, får verkligen in sina träffar på rätt ställe där i det känsliga området nära. Där hammaraxeln går in i Frenzys kropp. Han har varit på batterierna där, ser jag också. 2 fina hål. Frenzy som inte har haft en chans i den här finalen, känns det som. Mortis har varit totalt överlägsen. Gör som man vill nu också. Flyttar Frenzy mot eldslågorna där i arenaväggen. Och nu är det grillning på hög nivå. Vi ser att han nästan svedd alldeles svart över på kroppen. Ja, kanske färga om han lite. Det är möjligt. Här hamnar nu Frenzy upp och ner ytterligare en gång. Och nu tror jag att det är tveksamt om den kan räta upp sig själv. Oj. Vi håller takten ihop med Mortis som bankar. Kommer det någon och hjälper till också? Jag gissar att någon av husrobotarna är sugen på att komma ut och ge honom en avgörande smäll. Så att det hela är över totalt sett. Du kan, det där knackningarna, det så här låter när man kommer hem ibland, när man ska komma in. 1-2. Nu kommer de, husrobotarna, en och en in för att avsluta lidandet för Frenzy. Sir Killalot, Sergeant Bash har varit där och det är Killalot som flyttar Frenzy. Och jag gissar att det är han som kommer att avsluta det här helt och hållet genom att stoppa Frenzy ner i gropen. Gropen som där visar sig, publiken naturligtvis med på noterna, vill att Frenzy ska ner. De håller på sina hemmafavoriter från England. Husrobotarna ger igen för gammal ost där. Det var ju attacken mot Sir Killalot. Så man får igen för där, Mortis. Och här flyger Frenzy iväg och det hela är över.
cease. Mortis! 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 Mortis är vinnaren i War of Independence. Frenzy in i kontrollzonen, vilket gjorde att Bash blev aktiverad. Vi såg yxan gå rakt in i Frenzy som dessutom hamnar upp och ner. Kunde inte komma rätt igen och skadan var skedd. Segern gick till Storbritannien. Well, that was the fight that was. And I tell you what, it was a good one. Hey, you came a long way from Los Angeles to get beaten up by a pair of good old-fashioned English hooligans. We're ashamed to go home. You're ashamed to go home? We're a disgrace to our country. What went wrong for you? Oh, well, as soon as we lost our weapon, we basically were weaponless. We couldn't do anything. What do you think about the standard of the British robots? Oh, they're amazing robots. Yeah. Especially the house bots, yeah. Well, normally Americans go, oh, well, ours are bigger and better and badder. Yeah, just give us time to build something. Yeah, they'll be bigger and badder and better. So you're going to come back for the next War of Independence and try and get America back? Of course, of course. Ladies and gentlemen, let's hear it for Frenzy! Yes! Come on! You've won the competition! After all those wars. All those wars, all wars. Lad to deceive all the time, the great pretender to the throne. It's finally perfect and it's now retired. And you've won the War of Independence. Now, you're saying you're going to retire, Mortis, now? Well, we'd already decided that before this competition, that Mortis was actually retired. So what are you going to do with it, then? What are you going to do with it? You're going to break it up into small parts? I do a lot of lectures in schools and, you know, village fates, that sort of thing. We're quite heavily involved with teaching. Don't all the kids take the mickey out you and say you're from ZZ Top? No, they don't know who ZZ Top are, mate. Then we're not. Sorry, the children are not that old, are they? Showing my age, mate. Showing my age, Rob. It's your trophy. Show it to the audience. They fought long and hard. They battled for a cause, and they reclaimed America for Robot Wars. Bye-bye! Vilken final det där var. Enormt aggressiv match. Det var verkligen kul att se Mortis som tydligen inte vunnit någon gång under de 4 engelska krigen. Och så tar den hem bucklan i ett sånt här prestigefyllt sammanhang. Jag tycker det är så enormt häftigt att få se denna gigantiska kamp med de här yxan som slår. Det är Frenzy och det är Mortis och det är England och det är USA. Och, Go Mortis, go Mortis! Det var lite synd om Mortis för de hade absolut inget stöd från publiken, men vårat stöd, det har de. Robot Wars är slut för idag. På återseende. Mortis, Mortis! Mortis är tillbaka. Vill du bygga en egen robot eller är nyfiken på hur det går till? Jag går då in på Robot Wars officiella hemsida eller på